Tack. Hanna, vilka personer vi pratar om så är det köra senior. Okej. Hon ska även köra senior då. Tack. Sanchez. Det är för att han varit lite rann och hard. Så han tar det. Nu tror jag fyra mål. Ja. Men absolut. Ja. Men vi ryggen till och slår en dubbelbase. Ta lite mer rum på plats. Lite hårdare va? Ja. Så han har fått sina lår. Tack så mycket. Fortsätt. Det är en skräck som fejrar någon. Det är inte mycket kvar. Nej, jag vet inte. Jag vill gå på överskottet. Nu! Vi fortsätter med vanliga sida. Sarkreisen. Vi snuddrar. Stå på linjen. Ge en linje. Tack så mycket. Man får inte klottra om man inte gör det. Vi avslutar med AGB. Det klottrar hela tiden. Ja, det är jätte. Där ja! Där är det gott! Där ja! Där! Ja! Bra, håll där! Bra där! Håll, tryck! Då så. Ända för nöjets skull så tar vi sista postnamn här. Kör på! Tack så mycket! Thank you. Thank you. Nice.